One Ton Life presenteras av Vattenfall, Volvo och Ahus. Vi har spanska och vi har svenska tomater. Och ibland kan vara från Kanarieöarna. Och då kan man ju gärna tro att de här skulle vara väldigt mycket mer klimatsmarta än de här. De är svenska liksom, det känns tryggt och bra. Och så kanske det spelar ingen roll om de kommer från Spanien eller från Sverige. Vi tar det där en gång till. Och då kan man ju gärna tro att de här skulle vara väldigt mycket mer klimatsmarta än de här. De är svenska liksom, det känns tryggt och bra. Och så kanske det spelar ingen roll om de kommer från Spanien eller från Sverige. Och det är det som är så klurigt, för ni kan inte se den klimatverkan, för det beror på vilken energi man använder i växthuset. Ni hörde rätt. Det spelar i princip ingen roll var tomaterna är producerade. Koldioxidavtrycket är i de flesta fall lika stort. I denna webbisoden kommer vi att ta död på ett antal förutfattade meningar som de flesta av oss lever med. Vad vi tror är klimatsmart och vad som verkligen är det. Men nu ska vi inte gå händelserna i förväg, utan börja från början. Varför är ICA med i One Ton Life-projektet? Det är inte lätt att idag göra klimatsmarta val när man handlar sin mat. Det vet vi. Och vi vet också att vi sitter på en hel del information inom ICA om vad som är mer klimatsmart än annat. Så vi såg det här projektet som ett unikt tillfälle att få utbilda och informera en familj och se hur pass klimatsmarta de kan bli genom att handla sin mat i en ICA-butik med råd ifrån oss. Vi gav Alicia uppgiften att komponera en lyxig söndagsmiddag utan att tänka klimatsmart, för att sen låta Kerstin kommentera maten utifrån ett klimatperspektiv. Så här såg middagsmenyn ut. Men vad säger då Kerstin Lindvall om deras val av mat? Den var nog väldigt god. Men jag ser också att det kött man valde var det kött som har den största klimatpåverkan. Problemet med lammet och kossan är att de idisslar. Och när de idisslar så ligger de och rapar alldeles förfärligt. Och det är att de ger upphov till metangas. Okay. Och metangas är 23 gånger starkare än koldioxid utifrån växthuseffekten. Okay. Så, alltså jag brukar säga så här, 1 kilo nötkött är 40 kilo koldioxid. Och lammet är ungefär hälften. Sen valde man en bra bas som potatis istället för ris eller pasta. För potatis har en väldigt låg klimatpåverkan. Kolla, extra ris. Sen valde man en hel del färsk frukt. Och så här års på vintern så odlar inte vi den här frukten speciellt nära oss. Utan den måste transporteras in med lastbil eller flyg för att ha hållbarhet. Så där får man en liten högre klimatpåverkan. Det som ger klimatpåverkan från tomater, det är vilken energi man använder i växthuset. Resten spelar ingen roll. Okay. Men tomater i sig, hur smart är det? Är det dåligt eller är det okej? Okay? Så det har inte så hög klimatpåverkan, men du får ju ingenting utav det. Du får ju ingen näring utav tomaterna just nu. Du får ingen näring utav gurkan och salladen. Så ni hade ju använt det som bas. Alltså, säga att det är dekoration så här års. Okay. Det hade varit bättre att ta in någon rotfrukt, alltså någon råkostriven eller någonting till. Gjort en coleslaw eller någonting till den här köttbiten med potatisen. Och så avslutade man med ost. Och ost har också en ganska hög klimatpåverkan därför att den kommer från kossan. Och från kossan får vi en hel del klimatavgaser helt enkelt. Jag ser inte vad den är gjort alltså. Nej, den har. Men den här glassen vi valde spelar någon roll då, om det var glass från Amerika eller Holland från Sverige. Nej, okej. Eller tillverkade i Holland. Det är det här som många tror, att man ska köpa närproducerat för att det är mer klimatsmart. Mm. Och det kan det ju vara om produktionsprocessen är effektiv. Mm. Men om produktionsprocessen är ineffektiv, där den är, det spelar ingen roll att den är nära. Var inte så rädda för ursprunget. Mer ifrågasätta, är det verkligen säsong för jordgubbar nu? Nej. Men då kanske jag ska hitta frysdisken och ta de som producerades när det var säsong och sen har frysts. Det är alltså i frysdisken man hittar närings- och vitaminrika frukter och grönsaker vintertid. Finns det fler bra energispartips? Ja, ICA kommer att introducera en matkasse där man helt enkelt som familj kan prenumerera på en matkasse för
5 dagar i veckan, 4 personers hushåll som den är beräknad för. Och framför, det jag framför allt är intresserad att se när de provar på den här matkassen, det är om vi får ner deras matsvinn. Eftersom kassen är beräknad för 4 personer, 5 måltider. Man har gjort beräkningar som visar på att svensken faktiskt slänger upp till var tredje matkasse som vi bär hem. Så det innebär ju att man producerar maten och får den klimatpåverkan, men vi nyttjar det inte som näring utan vi bara deponerar. Alla vet ju att snabbmat är dåligt, men hur illa är det egentligen? Det här med snabbmat och halvfabrikat tror många är väldigt dåligt. Kanske både ur hälsosynpunkt och klimatsynpunkt. Man har lite dåligt samvete när man serverar det. Men det är ju så att det inte alls behöver vara sämre. För om man tänker på att snabbmat eller halvfabrikat kan vara massproducerat, alltså att du kokar tusentals kilo potatis vid samma tillfälle, så kan du få en väldigt låg klimatpåverkan per kilo potatis jämfört med om du skalar ett kilo potatis själv hemma och kokar det. Så det är inte alls säkert att man behöver ha dåligt samvete ur klimathänsyn för att man äter halvfabrikat eller snabbmat. Då vet vi att halvfabrikat och snabbmat i de flesta fall är bättre än hemlagat ur ett miljöperspektiv. Intressant. Avslutningsvis ska vi jämföra några animaliska och vegetabiliska basprodukter utifrån deras CO2-avtryck. Toppen ligger på ungefär 40 kilo koldioxid per kilo producerad vara. Och där uppe ligger nötköttet. Och så går det som en riktigt brant svart pistbacke tvärt ner och sen så börjar faktiskt det vegetabiliska sortimentet längst ner i backen och som en lång svans ner till potatisen som ligger allra längst ut på 0,1 kilo. Så det är klart att skulle man äta så mycket vegetariskt man kan och kapa bort den där störtloppsbacken, då förändrar man sin konsumtion från ett klimatperspektiv radikalt. Sen får vi se exakt hur långt ner vi kan skruva den här familjen. Vi kommer att testa dem ganska hårt framöver här. Men jag hoppas på att vi ska kunna sänka den rejält. Att semesterresor också ger CO2-utsläpp fick familjen Lindell lära sig den hårda vägen. Att åka skidor i år istället för att åka till Alperna som vi hade planerat, det var ja, faktiskt lite av en besvikelse först. Alperna är ändå Alperna, men nu ser jag verkligen fram emot att komma till Åre. Det släppte ganska fort för att jag förstår vilken skillnad det var i avtryck på koldioxidutsläppet. Så var det inte något svårt val längre. I nästa avsnitt åker familjen Lindell till Åre då vi tittar på semesterresor utifrån ett klimatperspektiv. Vi ses då!